Titta vad duktig du är. Ja, titta. Ser du? Och vänd. Och fram. Åh, duktig. Bra. Och vänd. Ja. Och vänd. Vad duktig du är nu, Elin. Gud vad fin han är. Mm. Ja. Och vänd. Och fram. Och vänd. Och fram. Ja. Och vänd. Och fram. Ja, och så bryter du av till trav nu. Ja. Vänd. Fram.